God middag, varmt välkomna till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Samhällsansvar är temat. Vi ska läsa en lång text. Den här har jag faktiskt inte läst förut. Jag var inte så glad när jag kommer på en text som jag inte har läst. Det är just därför jag gör det här. Ett år med Gud är ju att jag läser igenom hela bibelläsningsplanen som finns i min bibel. Nu vet jag om att det finns en uppdaterad utgåva av detta, för det gjorde nämligen min präst mig uppmärksam på. I min utgåva finns nämligen inte någon enda text av Höga Visan, och det tyckte jag var helt förfärligt eftersom det är min favoritbok i bibeln. Vad jag inte visste när jag började spela in denna här, det var att i min enfald så tänkte jag att ja, men om det är en bibelläsningsplan som når över hela året, så är det då så en text för varje dag. Så då kommer det vara 365 eller 66. Riktigt så var det då inte. Utan det är helt enkelt så att vissa byts då ut. Vissa veckor, så det visade sig att det var ju många fler. Så att, men eftersom jag bestämt mig för att jag ska göra det under ett år, så att jag inte drar ut på det, utan jag vill ha gjort det på ett år, så innebär det då dubbla och trippla läsningar vissa veckor. Och det är okej. För att komma tillbaka till kärnan. För mig handlade det om att jag ville ha läst igenom delar av bibeln. Så jag läser inte hela bara för att jag läser bibelläsningsplanen. Men jag får kännedom om texter som jag kanske annars inte skulle dras till. Så tänker jag. Så jag får liksom lite buffé som inte jag själv har valt. Och just idag så är det en sån text som jag inte har läst förut. Det är andra Korintierbrevet 8, 1-15. Och då är det ju Paulus som skriver brev till församlingen i Korint. Och han skriver rubriken på den här texten, för det är sällan det är ett helt stycke så här. Eller nästan ett helt. Så står det, är rubriken insamlingen till de kristna i Jerusalem. Och här fanns det faktiskt jättemycket näring i de här orden, kände jag. Här fanns mycket jag tyckte om. Här är verkligen allmängiltig kunskap och visdom som gäller. Som man kan liksom verkligen applicera i sitt vardagsliv, tänker jag. Ljuset håller på att skifta här, ska bara se om jag kan. Antingen är askgrå i huvudet eller så blir orange i huvudet. Ja. Så nu är det i alla fall stilla förhoppningsvis. Så här skriver Paulus. Jag vill tala om för er bröder vilken nådegåva församlingarna i Makedonien har fått av Gud. Under många svåra prövningar har deras översvallande glädje och deras djupa fattigdom överflödat i den rikaste givmildhet. Jag kan försäkra, efter sin förmåga, ja, över sin förmåga har de gett. De kom självmant till mig och tiggde och bad om att få vara med och hjälpa de heliga. Och de gav inte bara det jag hade hoppats. Efter Guds vilja gav de först och främst sig själva åt Herren och åt mig. Därför kunde jag be Titus fortsätta som han börjat och se till att även denna frikostighetens gåva blev fulländad hos er. Ni som har allt i överflöd, tro, tal, kunskap, hängivenhet och den kärlek som jag har uppväckt hos er, se till att ni också ger överflödande prov på denna nådegåva. Det här är ingen befallning. Men jag vill pröva äktheten i er kärlek genom att ställa den mot andras hängivenhet. Ni känner vår Herre Jesu Kristi stora gåva. Han som var rik blev fattig för er skull,
för att ni ska bli rika genom hans fattigdom. Det är ett råd jag ger er och det kan ni ha nytta av, ni som i fjol påbörjade arbetet och det med god vilja. Fullfölj nu arbetet så att resultatet svarar mot den goda viljan, allt efter er förmåga. Har någon bara den goda viljan så är han välkommen med vad han har och bedöms inte efter vad han inte har. Meningen är ju inte att andra ska få det bättre och ni får det svårt. Nej, det är en fråga om jämvikt. Nu ska ert överflöd avhjälpa deras brist för att en annan gång deras överflöd ska avhjälpa er brist. Så blir det jämvikt. Som det står skrivet, han med mycket fick inte för mycket, han med lite fick inte för lite. Jag tycker den är jättebra, den texten. Jag blev så glad när det kommer någon sån här text som är... Ja, men som är så bra. Jag tyckte mycket om de här orden. Jag kände att de här orden hade jag behövt vila i långt, långt, långt tidigare. Meningen är ju inte att andra ska få det bättre och ni ska få det svårt. Mitt sunda förnuft vet att det är så. För mig är det en självklart tanke. Det är klart att inte andra ska få det bättre på min bekostnad. Utan att det handlar om en jämvikt. Vad som jag tänker är viktigt här med Paulus, det är att han sätter ord på det här och förklarar ett skeende som sker över tid. Det vill säga att nu ska ert överflöd avhjälpa deras brist för att en annan gång deras överflöd ska avhjälpa er brist. Så blir det jämvikt. Jag tänker så här att på något vis så kan jag känna att jag har burit den tanken med mig alltid om att så lever man sitt liv. Det är ingenting jag känner att jag har fått med mig hemifrån, utan den har jag haft i mig. Jag vet en annan vän som på samma sätt, som inte heller uppväxt i något kristet hem, men som också har det i sig naturligt på något sätt. Att ja, men jag har ju just nu, så kan jag avhjälpa dig så gör jag det gärna. Inte för att du ska ge mig, utan att på något vis det är bara en livsinställning. Men jag har ju, så då kan jag ju ge. Inte det här med att nu fick du det här av mig och så skriver man en lista. Och så verkligen har man koll på den listan på vad man är skyldig eller vad andra är skyldiga. Jag har aldrig klarat av att leva så. Det intressanta är att jag många gånger har dragit till mig den sortens människor. Där det på något vis har varit så att relationerna har funnits kvar så länge jag har delat av mitt överflöd. Men när mitt överflöd har varit slut så har relationen också sipprat bort. Så den här jämvikten som då inte ska ske, man ska inte balansera, ja, du får det av mig så får jag det av dig. Utan men det är låt den liksom balansera sig själv på sikt. Och det är kanske så att jag ger dig någonting. Men det är inte du som ger mig när jag behöver, för det kommer från ett annat håll. Men för mig blir det då så, när jag läser de här orden, då tänker jag så här, den här jämvikten kan bara uppstå om det är en gemensam kollektiv tanke. Annars kommer det alltid att vara de som bara snyltar och bara vill ha och aldrig vill ge. Och som kanske har överflöd så det står härliga till men inte vill dela med sig av det. Någonstans så tänker jag därför att det här funkar om det är en kollektiv tanke
som bär sig över sikt. Och då skapar den också en djup, djup känsla av trygghet, tänker jag. Det som människor längtar efter. Då behöver man aldrig vara rädd heller för att dela av sitt överflöd och att det inte ska finnas när jag hamnar i brist. För alla människor är alltid både i överflöd och brist. Samtidigt. Jag kan ha en överflöd av tid för att jag inte har ett arbete. Och sen så kan jag ha ett överflöd av pengar för att jag arbetar men ingen tid. Jag kan vara i ett överflöd av kärlek under en period när någon annan är bara i sorg. Så den här funkar om man har det som en kollektiv tanke, tänker jag, i en församling. Att om du har mycket nu och av det du har delar du med dig. Inte av det du inte har, men av det du har delar du med dig. Det är inte meningen att du ska ge bort det du inte har för att sen stå i brist. Det är inte det som är grejen. Så jag tycker väldigt mycket om den här texten. Och att Paulus sätter ord på den. Och så säger han, det här är ingen befallning. Men jag vill pröva äktheten i er kärlek genom att ställa den mot andras hängivenhet. Jag förstår hur han menar här, verkligen. Han pratar om många fina saker här, Paulus, om att när han pratar om de här församlingarna i Makedonien så pratar han om att de först och främst gav sig själva. Och att de har gett. Och sen så pratar han om att han tilltalar då församlingen i Korint att ja, men ni som har allt i överflöd. Och så pratar jag tycker om hur han i överflöd så kan det vara allt möjligt. Tro, tal, kunskap, hängivenhet och kärleken som är uppväckt. Ett överflöd, en rikedom kan vara av olika karaktär. Och alla de sakerna behövs. Så jag tycker så mycket om det där att fullfölj nu arbetet. Liksom det ni har påbörjat, ge inte upp så att resultatet svarar mot den goda viljan. Allt efter er förmåga. Det är någonting som jag blev vase när jag var sjuk. Då stod jag inför det här faktum. Ska jag göra mina pennor här. Då stod jag inför det här faktum när jag insåg allting är inte så som jag lärt mig från början. När jag var sjuk så var det visade sig så att samhället inte riktigt är intresserad av att lyssna på att när en människa säger jag behöver vila, jag mår inte bra. Jag måste återhämta mig för jag är så utmattad. Och så fort man visar minsta lilla livsgnista och att man liksom börjar, och då är man bara i början. Då säger samhället så här, ja men du kan ju det här, sa de. Och så försöker man förklara, ja det är sant, jag kan det här. Men jag förmår det här. Det är inte samma sak. Så under min sjukdom så lärde jag mig att skilja på vad jag vill och insåg att min vilja är alltid mycket större. Viljan är alltid större än både min förmåga och vad jag kan.
Jag vill mycket, nämligen. Jag vill mer än jag kan och förmår. Det innebär att jag måste lära mig saker för att kunna eller förmå. Men att det är en sån stor skillnad. Att aldrig begära av en människa vad den kan eller vad den vill, utan vad den förmår. Det blev verkligen en gyllene regel, kan jag säga. Begär inte av en annan människa vad den kan eller vad den vill. För det är nästan alltid utöver vad den förmår. Utan be den komma in med vad den förmår, så bränner jag inte ut den. Och vad jag förmår, det växlar. Och när jag slipper den här pressen. I mitt fall var jag tvungen till slut att säga nej till hjälpen. För hjälpen var så villkorad att den satte sån press på mig. Att gå tillbaka till det som knäckte mig. Att jag var tvungen att säga nej. Då får jag hitta ett annat sätt att klara mig på. För det här går inte. Jag kan inte leva upp till det här. Jag kan inte. Det handlar om mitt liv. Jag överlever inte om jag följer era regler. Jag måste lyssna till vad jag förmår. Det intressanta var att när jag till slut sa nej, tack för att ni vill hjälpa mig, men då får jag vara utan det stödet. Då ökade denna. Utan pressen så började den slappna av. Och då blev förmågan per automatik större. I förmågan så börjar man också hitta nya vägar långsamt. Och en av dem är precis det här. Okej. Jag behöver ta emot andras överflöd på de platser där jag är i brist. Och jag kan fortsätta att dela med mig av mitt överflöd. Som jag, i det jag förmår. För det finns alltid någon som lider brist på det jag har överflöd. Det är inte lätt att leva den tanken. Därför man, ja, i mitt fall i alla fall, så måste jag bryta med en massa säkerhetsnät, helt enkelt. Jag kan inte vila i den trygghet som vårt samhälle ger, för att den är så villkorad. Och i den finns inte plats för en hållbar, ett hållbart liv. Utan långsamt har jag fått istället så liksom, okej. Kan jag söka tryggheten i att det finns andra som tänker som jag. Istället kan jag lägga tryggheten i de som har den här inställningen att just nu så har jag mycket och kan dela, och just nu har du mycket så kan du dela. Så den väcker väldigt, väldigt många tankar. Och en annan sån tanke som den väcker mig, det är att jag levde under många år med en makedonsk man. Och jag minns när vi fick brev från den makedonska församlingen om att samla in pengar. Och det pågick i hur länge som helst, där man bad dem ekonomiskt bidrag för att kunna bygga en makedonsk ortodox kyrka i Malmö. För att man hade och hade haft under lång, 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 lång tid en villa. En ombyggd villa, och nu ville man bygga en egen ortodox kyrka. Och idag så står den klar, men det tog jättelång tid. Men det är okej, det får lov att ta lång tid. Det får lov att ta lång tid. Så idag så finns det en back av makedonsk ortodox kyrka med fantastiska freskor och med ett underbart vackra alltså. Och i anslutning till den så finns det en stor, fin lokal som man kan hyra till bröllop och dop och
festlokal. För det är så. Det är stora händelser i makedonernas liv. Och om jag minns rätt så tror jag att den kyrkan har tagit sin inspiration från en mycket, mycket vacker gammal kyrka i Ohrid i Makedonien. Så det är ett roligt de väckte det, de tankarna också. Det är ett fint land faktiskt, Makedonien. Fint land. Inte ett rikt land. Utan där är mycket fortfarande som på den gamla goda tiden. Och det tycker jag är rätt så mysigt. Jag känner att jag blev lite rörd i hjärtat när jag tänkte på det. Så Makedonien har sin plats i mig också. Ja, andra Korintierbrevet. Jag tycker det är fint. Insamling till de kristna i Jerusalem. 8. 1-15. Jag tänker att jag ska ha med mig de sista slutorden där som är en hänvisning förmodligen till någonstans i Gamla Testamentet. Han med mycket fick inte för mycket. Han med lite fick inte för lite. Att leva i den tilliten till Gud och till andra människor som har samma tanke om att dela med sig. Givet mitt.